Jag tror inte det finns den spärken eller besatta demoner. Jag tror här är besatta demoner. Det skulle vara bra att få det på kameran. Ja, det skulle det vara. Det ser inte ut som någon här. Det ser inte ut som någon. Oh. Nej, det är ingen där. Han är knappast där. Nå. Du ska gå före. Ja. Du, det är dig. Alla tittar vill... Sluta. Det är dig alla tittarna vill ha. Säg. Snälla. Du ska gå fram med. Jag tror vi har hittat oss. Han säger att han är en säkerhetsmakt. Han var väldigt konstig. Så vi får se om vi kan prova. Va? Ska jag? Först, alltså i början. Spring! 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 Jag är trött!
Ah, I'm going out of it. Come on, man, that's broken for me. Oh, dude, and sting. Oh, my God. Oh, shit. What to do? Have a look at it. Oh. Mm-hmm. Kommer inte nu. Jag tyckte jag hörde. Ja. Det kändes som att jag var för full. Men det kändes så. Ja. Nej, mina. Alltså.